Jag hade ju hoppats på att jag skulle få möta med Kristersson och då framförallt för att det hade varit ett utmärkt tillfälle att en partiledare faktiskt markerar hur stort detta allvaret är. Så det självklart hade jag ju hoppats på det men eh, som Niklas Svensson säger också helt korrekt så är det ju partisekreterarens uppgift att ta denna form av samtal. Men det hade varit önskvärt att den partiledare hade markerat allvaret i denna form av bilder. Kan du berätta för oss vad du tänker ta upp på mötet, alltså sätt ord på din oro, vad problemet är med Hanif Balis bilder? Alltså problemet är ju framförallt i den tid vi befinner oss i. Sen tycker jag alltid att det är fel när en riksdagsledamot poserar med vapen på en bild. En riksdagsledamot är ju trots allt en lagstiftare också. Och hur ska man få ungdomar och andra eller även andra vuxna att förstå att vapen ska vara där de ska vara? Om det sedan är en jakt eller på andra ställen så kan det vara berättigat, men inte för att markera på något sätt. Då blir signalvärdet helt felaktigt. I den tid vi befinner oss nu är det dessutom mycket hot och hat mot medierna. Vi har Trump som säger att han har krig mot medierna. Vi har i veckan i nazist som åtalas för förberedelse för mord och i det fallet mot två journalister. Så det är ytterst allvarligt. Till de som hänvisar till yttrandefrihet med de här bilderna, vad vill du säga till dem? Det är inte yttrandefrihet att posera på ett sätt som kan uppfattas hotfullt. Alltså yttrandefriheten är ju inte absolut, man måste trots allt tänka på vad man publicerar och i vilka forum och vilket ansvar man har. Och jag tycker ju att en riksdagsledamot ska ta större ansvar.